Björn Eriksson, ordförande för Riksidrottsförbundet. Vilka är de stora utmaningarna för svensk idrott idag och i framtiden som du ser det? En är det livslånga idrottandet. Vi måste klara ut det faktum att vi är väldigt starka på unga personers idrottande. Men det ska gälla hela livscykeln. Det andra är att vi har en stabil värdegrund. Vi idrottar, men vi har också värderingar ihop. Det tycker jag är de två stora utmaningarna. Hur ser ditt jobb som RF-ordförande ut? Vad gör man som RF-ordförande? Ja, det är en väldigt bra fråga. Min fru brukar fråga mig då och då om detta. Man kan säga att jag gör allt som är roligt. Det svänger från att vara ute i föreningen, sitta och resonera med kamrén eller den enskilda idrottaren, över till att besöka utbildningsministern eller idrottsministern. Det är den där spännvidden som ger den här alldeles speciella fascinationen. Och du verkar brinna för ditt jobb, stämmer det? Det är jättekul. Jag går och visslar till jobbet varenda dag. Va? Sen har jag den uppfattningen ovanpå det att det är väldigt bra om du är RF-ordförande om du har en livserfarenhet från andra samhällsområden också. För idrotten tenderar att bli mer och mer. Det är inte längre en liten diskussion mellan mig och idrottsministern. Många av idrottens frågor ligger på andra medlemmar i regeringen också. Så på något vis har vi liksom vuxit till att bli fullvärdig aktör i samhället och samhällslivet. Det tycker jag är utmanande. Hur är det att jobba inom den här världen? Är det ett trögt system tycker du, eller går det att förändra saker? Ja, du talar ju från en person som har varit tullchef och polischef, så jag är lite van vid kårstrukturer. Och alla kårstrukturer, inklusive idrott på sätt och vis, är lite trögrörlig. Men det är också det som är styrkan, för en folkrörelse ska inte svänga enligt något slags gallupliknande system. Vi tänker ett tag och vi kliar oss i huvudet, men när vi väl har bestämt oss i en folkrörelse, då min själ, då biter det. Och det gillar jag. Det har kommit rapporter från ditt förbund, från Riksidrottsförbundet, att barn slutar idrotta allt lägre ner i åldrarna inom föreningsidrotten. Det är strax under 11 år nu som vi börjar tappa barn. Vad är orsaken till det och vad kan man göra åt det? Jag tror att det är en mångfald orsaker. Dels så tror jag att vi måste bättra oss, bli attraktivare och så vidare. Men sen tror jag också att det kan vara sådana saker som att barn har många fler alternativ än förr i världen. Vi har inte riktigt kanske förstått att anpassa vårt system och vara. Alla vill inte tävla eller göra saker av den typen. Jag tror vi måste tänka lite mer, som marknadsmänniskor säger, kundmässigt. Vad ska vi göra för att behålla de här människorna? Och det är en utmaning. Senaste åren har vi haft stora flyktingströmmar till Sverige. Har idrotten den möjlighet och beredskap som finns för att ta hand om alla de barn och ungdomar som kommer till oss? Ja, det där är ju en lurig fråga. Den har lite samma karaktär som den här frågan. Har du slutat slå din fru? Du får bara svara ja eller nej. Det är väl helt enkelt så att civilsamhället generellt sett var ju den institution som stod sig bäst när krisen kom och det bara sköljde över oss. Inte felfria, många problem. Men det byggde ju på att människor hade ett ideellt engagemang. Man ville verkligen ställa upp och jobba för det här. Och i den meningen klarade vi oss bra. Men nu kommer det tunga arbetet. Det här var inte någonting som gällde ett år. Det gäller 1 år, 2 år, 3 år, 4 år, 5 år, 10 år. Då kommer utmaningen ordentligt, naturligtvis även för oss. Vad ser du som det stora problemet? Är det brist på ledarskap eller är det brist på, som ofta, pengar? Det jag är mest orolig för är faktiskt att man från kommunal sida och från det politiska systemet ser oss som kommunaltjänstemän. Att man ber oss göra saker som egentligen den offentliga apparaten ska göra. Att man säger till den ideella ledaren, hörru du, kan du inte maxa bidragssystemen eller skicka transporten för ensamkommande flyktingbarn och så vidare. Glöm inte att inom idrott handlar om att idrotta. Vi måste få renodla det. Och där är jag ibland orolig att andras tillkortakommanden rullas över på oss. Och att mina idrottsledare då, om det går för långt, säger nej, nu vill vi inte vara med längre. Det är trots allt ideellt arbetande människor vi talar om.